Först kallade du mig för en inkompetent idiot. Och nu plötsligt vill du starta ett företag ihop med mig. Ja! Why did you come last night? Not that I mind or anything. All these years, I thought I was a winner. But I'm not. Hey, don't say that. I'm a loser. A complete loser. Not with me, you're not. So what happens now? I don't know. Well, I'm going back to Houston. Do you want to come with me? Jag är ledsen att det bara stormade in så där igår och började ställa krav. Idiotiska maskiner, man låser sig! Ta det lugnt. Det där hjälper inte, vänta. Så. Tack. Ja, direkt trevlig det var det ju inte. Jag förstår om det är känsligt med Therese. Hur går det här då? Lite kämpigt, men det går väl över. Jaha. På pappa lät som att det var en katastrof. Det är önsketänkande från hans sida. Du ville låna pengar. Jag har ett annat förslag. Låt mig få ett förskott istället. Ett förskott på vad då? Första lönen. Jag skulle vilja börja jobba här. På tidningen? Jag har en suverän idé för Good Life som skulle kunna rädda tidningen. Hej. Hej. Jag letar efter Johan. Ja, faktiskt. Han kom inte hem igår. Nej, han var här. Han satt och söp i baren och betedde sig som ett svin och sen gick han. Ja, så han vart? Nej, förmodligen är väl halvvägs över Atlanten redan. Du verkar arg. Jag satt och lyssnade på honom hela kvällen igår. Vad fick man för det? Jo, hon smällde på käften. Sen sticker. Men, det blir inte likt honom. Tvärtom, så har ni alltid gjort. Jag passar inte så sticker han. Det borde väl du veta. Jo, men nu finns det ju anledning för honom att inte göra så. You look great. Man, were you drunk last night? You know, I've been thinking. If you don't mind, I want to go back to Houston with you. You will? Just give me a week to arrange things. Well, I mean, does it have to take a week? No, the job and everything. Yeah, but Rasmus is after me because I sent the police after him. You did? Well, I had to. But sooner or later, he'll get out and I don't want to be hanging around when he's free. Okay, I see. I promise to take care of things as fast as I can. Ja, älskar dig. Me too. Jag är ledsen, men jag har inte möjlighet att anställa någon fler nu. Det är just därför du ska lyssna på min idé. Jag skulle kunna hjälpa dig, Kristin. Va? Det jag behöver nu är en trollkarl, inte en visionär. Ja. Okej då, men berätta. Tanken är att man skulle göra Good Life till ett helt koncept som skulle innefatta allt från radiosändningar till konserter och nattklubbar.
Menar du allvar? Good Life skulle kunna bli tidningens räddning, det är jag säker på. Det är inte jag. Jag skulle kunna sätta en expert på att undersöka möjligheterna. Vem då? Kommer väl ihåg min kursare James Schmidt? Mm. Han är en riktig IT-guru nu för tiden. Om han värderar Good Lives framtid som positiv, ja, men då kan vi få just den skjuts vi behöver. Vi? Ja, vi. Det skadar ju inte höra vad han säger, eller hur? Ja, dagens rödspätta vitvinssås. Eller gravlax, några frågor. Ja, kör vi igen ett då. Okay. Ett ögonblick bara. Jag har några saker jag vill säga. Jag har gått igenom värdshusets resultat lite mer i detalj. Och tyvärr så ser det värre ut än jag trodde. Ja, vilket betyder? Att vi måste spara. Och som jag ser det är nedskärningar inom personalen ett av de minst plågsamma alternativen. Ja, men det går inte. Ja, men vi har redan för lite personal. Alla här inne är oumbärliga. Jag överlåter åt dig att bestämma vilka tjänster som vi kan spara in på. Ja, men förstår du inte? Det finns inga. Jag är ledsen att det här låter brutalt, men det måste bli så här. Vad är värre än att sparka personalen? Va? Det vill du inte veta. Är du bakis? Ja, vi firar med chefen igår och sen var vi ute. Och idag har jag hur mycket jobb som helst att det blir till att jobba hemma. Ska jag rädda dig? Klara special. Botar allt från baksmälla till malaria. Men drick. Kan man lägga in en löpande beställning? Ah, det är bara för väl utvalda, men om du är riktigt snäll så kanske. God morgon, älskling. Mår du bra? Ja, med Klaras dunderdryck och dig i knät. Du, förresten, har du hört någonting om lägenheten? Har någon ringt annonsen? Nej. Jag är rädd att ni får dras med mig ett tag till. Ja, du kan bo här så länge du behöver. Tack. Ja, men vet, jag kanske vinner på lotto. Men du, vänta. Vi kan göra så att dagens program handlar om hur svårt det är att hitta en lägenhet. Jag kan till och med intervjua dig. Men det kanske inte är så dumt. Nej, det blir som en levande annons. Tova, du är ett geni. Så det här är inte klokt. Och här sitter en massa bra människor som säkert har en hel del bra idéer. Ja, kunde jag frågat oss i alla fall om vi hade det då? Ja, Therese, ja, vi måste prata om det här. Alltså, alla här inne har fått sina arbeten på grund av sin erfarenhet och kompetens. Ja, vi är ett bra gäng ihop. Alltså, att dra in tjänster ger sämre service. Och sämre service ger dåligt rykte. Och med dåligt rykte försvinner gästerna. Sunnaviks värdshus? Nej, hon är upptagen nu. Ja, visst. Mm. Alltså, vi tillsammans ska satsa allt för att det ska gå bättre. Ja, hur hade ni tänkt er det rent konkret då? Vi kan öppna en nattklubb. Vi kan göra stället mindre exklusivt så fler folk har råd att äta här. Ja, eller tvärtom. Ännu mer exklusivt. Vi kan köra catering via nätet. Hemkörning. Ja, du ser. Det finns andra alternativ. Utan oss är inte värdshuset värt ett skit. Okej. Ni ska få en chans. Men då måste ni komma på någonting genialt väldigt fort. Än så länge är stationen bara ett utvecklingsskede. Ja. Så du har alltså hoppat av både värdshuset och... Vad heter det där stället du jobbar på? Ja, Marina, jag tröttnar på harva i restaurangbranschen. Jag vill satsa på något företag som har framtiden för sig. Ja, men det var väl ändå på tiden. Just precis. Och det är där goodliferadio.com kommer in i bilden. Jaha. Internetradio, James, det är bara början. Det här kommer bli så stort, förstår du? Filip, visionären. Du känner väl till det amerikanska konceptet w.com? Ja, visst. Men vadå, är det något liknande du hade tänkt dig då? Just precis. Nej, jag vill att du ställer in det mötet. Och det andra. Ja, nej, du behöver inte boka några nya tid. Bra, tack. Hej. Jag har lite att göra här. Ja, jag ser det. Johan, jag har tänkt lite. På huset vi var och tittade på. Jag förstår att du tyckte om det.
Det gjorde jag också. Men, men jag hade nog trivts bättre att bo i huset mitt emot. Du har misstagit det på mig. Jag blir inte lycklig av lyx. Nej, du har sagt det, ja. Jag vet. Men om det inte är ditt problem, då måste det vara ett annat. Mitt problem? Ja, Carl. Eller rättare sagt, ditt komplex inför honom. Va? Du ger mig alla de här sakerna, ringen och huset, bara för att du vill bräcka honom. Var har du fått det ifrån? Du behöver inte spela teater för mig. Men det är ju fan vad alla vet mycket om mig plötsligt. Du har slösat bort halva ditt liv med att hata Carl. Är det inte dags att sluta nu?